kan sluta. My truck. Aj, den är lång. Bra! Kul! Fart! Fart! Bra. Tack. Om det var bra. Jag kör min.
köra. Ja. Nej, men nej. Hon står fyrt. Wow. Ja. Då kan bra finish eller? Jävlar vad nära. Nära går. Bra. Inte mycket som går in här. Bra. Bra. Tack. Ja. Slicer där på. Bra. Bra. Nej, men sluta. Lägg av. Bra. Har du två hjälp på? En två och en trea. Va? Har du
jag kommer tillbaka. Så det här är för att du ska slå mig. Ja, jävlar. Slå Isak. Åh, vad starkt. Som att det betyder någonting.